Får se. Vad gör du? Vad är det för något? Får se. Tack. Det är hemligt. En hemligt? Ja. Vad är det för något? Titta. En snigel. Ska du ha den på ögat? Nej. Nej, kasta den. Så. Mm. Vad ska du göra? Uppe. Vad ska du? Åh, oh, där är en snigel till där uppe. Ska du ha den? Ja, den är med! Tycker du om dem, sniglarna? Nej. Inte? Det är äckligt. Mm. Har du ätit en snigel någon gång? Ja. Var den god? Nej. Vad smakar den? Det är mat av bajs. Ätit bajs. Nej. Ja. Ja, sniglar är äckliga. Ja. Så döda alla. Ja. Döda alla sniglar. Det är det.